Idag är ingen vanlig dag. Idag ska jag utmana en proffsnickare i att bygga. Just det. Vi ska bygga ett hus och i och med att vi inte har liksom ett halvår på oss så ska vi bygga ett väldigt litet hus. Och varför ska vi bygga ett litet hus? Jo, för att vi har vår kära vän Bagley här. Och Bagley som är en underbar hund, han behöver ju ha ett fint hus, en hundkoja. Och tävlingen är ganska enkelt, vi ska bygga så fint vi kan till honom. Ja. Känns det bra? Det är mannens bästa vän, det är klart att han måste ha fint. Ja, eller hur? Ja, ja. Men i och med att Jim här har 30 års erfarenhet och jag har ingen erfarenhet, jag är målare i grunden och ja, ganska dålig på att bygga, så ska vi ändra på förutsättningen lite. Okej. Okay. Och det är så att du kommer få 500 kronor att bygga för. 500 spänn? Ja, okay. Det tycker jag du borde ta. Tagen, tagen. Ja. Och jag som då är lite sämre kommer få 10 000 att bygga. 10 lappar? Ja. Jim heter jag, snickare. Jobbat som byggare, snickare i 30 år ungefär. 49 år ung och jävligt sliten i kroppen. Har du erfarenhet av att bygga hundkojor? Ingen alls. Ingen alls? Ingen alls. Du har jobbat 30 år som snickare, du har aldrig byggt en hundkoja? Nej, det här är första gången. Jag bygger den för 500 spänn. Vi får se hur min ser ut. Ja. Du har ju ett litet försprång i och med att du vet lite hur han tänker och känner. Nej. Du vet ju om han gillar röd, gillar han röd jag färg, vet, jag gillar vet ingenting färg. Om hur den här hunden tänker, det vet ju ingen, det är en bull terrier. Aha. Det är omöjligt att veta. Ja, men vet du vad, då tycker jag vi bara sätter igång. Ska vi dra och handla på Beijer eller? Absolut. Bra, då kör vi. Tack. Fan, vad stort det var. Ja, du. Men nu är det så här då, att jag har ju 10 000. Ja, jag har 5 hunkar. Ja. Nej, det känns bara... jävligt orättvist. Lycka till nu, för fan. Nu kör vi. Lycka till. Ja. Tävlingen är igång. Ja. Now we're talking. Jag vet liksom inte vart jag ska börja. God morgon. Spillskiva, har du någon spill som ligger som... Har du det? Jag är ju målare. Många tror säkert att man borde ha koll då. Men det har jag inte. Nu ska man börja med golvet, basen, stomme. Men jag vet inte, jag funderar på om jag ska ringa en polare bara och berätta, alltså som är snickare. Om det är spill, då är det väl billigare, eller? Ja, jag är sjukt pressad, kan vi göra ett underpris? Plea för helst om det finns. Herregud, jag inser att jag kommer framstå som en idiot när jag väl håller på med det här. Ja, men det räcker väl till något. Finns det mer spillbitar av precis den? Jag tänker marmor. Fan, jag ska göra en hundkoja så jag måste göra väggar, jag måste ha någonting på tak. Vad kostar det här ungefär? Har du något koll? Vad sa du, 75 kronor? Ja. Del! Bra, tack! Tjenare! Tjenare, Jens. Alltså, du ska bygga hundkoja och 10 000 lax. Ja, och den ska bli så lyxig som möjligt. Alltså, fin. Ja, men hur tänker du att du ska bygga den? Ska du bara köpa plifa och såga till och slå ihop? Eller ska du regla, eller? Ja, men det är därför jag ringer dig. Det är en skiva. Vad behöver jag mer? En till skiva, lite regler kanske. Det ska få plats med en hund, så det måste vara så stort. Hur stor är hundjävel? Tak. Ja, en skiva till. Alltså, hunden, han tänker bara komfort. Mys. Mjukt, skönt. Yta. Jag tror jag måste satsa på skivorna, för det här kan jag såga och göra precis vad jag vill med. Det här känns ju jävligt bra, stabilt. Jag tar en till för säkerhets skull. Jag har ju råd. Mitt plan är att i vänster hörnet och höger hörnet längst in och lägga en bit av skinka. Då besvänger en jävla roll hur den ser ut. Det skulle kunna vara rosa, grön, orange, svart. Men bara att det finns mina skinkar, två skinkade bitar som jag har här. Jag tror det är den som vinner hela tävlingen. Alltså egentligen borde man hyra in en snickare för de här jävla pengarna bara. Precis vad jag behöver. Jag kan inte gå runt med de här heller som en jävla idiot. Jag lägger det här så får jag hämta upp det med bilen sen såklart. Så. Och så går vi vidare. Nu ska vi ha någon dyr panel. Nej, väggar. Kolla här. Du vet, en sån här har inte han råd med. Men jag tänker inte sätta den här på vagnen och gå runt som Jim. Så alltså, det är inte smart. Skruv. Ah.
hundar, hur tänker de? Jo, de tänker inte, utan de har sinnen. Och då kommer han bara komma in där och känna, ja, det är bra luft här inne. Så ventilation, det tror jag är viktigt, och det har inte Jim tänkt på. Sån här bara, lite luftsug. Well, Klas har en budget på 10 000. Men han är en målare. Du vet, du kan inte montera en hundkoja med latex. Det här är bra. Äggvit. Det kommer han gilla. Ska man ta silikon och silikoner, det kommer se ut som... Jo, vet du, det gör man. Nu har jag fått upp tempot här, va? Och så ska vi hämta skruv. Träskruv. Perfekt. Skruv. Använd spik. Spik kostar ingenting. Alla har använt spik i alla år. Jag köper spik. Skruv. Ska jag köpa en t-shirt bara för att jag kan? Fan. Nu är jag klar då. Tjena boss! Tjena! Oj, vad du har handlat. Ja, vi ska handla. Kolla vad tror du är. En fin flagga och grejer. Ja, och lite fin snickeri här. Tänk att hundar gillar ju fina grejer. Här har jag köpt brandvarnare, skruvar. Titta vad jag hade råd med. Oj, du kör spik bara. Ett halvår skulle jag ge dem här, sen är det rostat. Nej, hunden nej. Går in i det här, får blodförgiftning. Skruv och lim. Skruv, spik. Men kan alltså, vet du hur de funkar? Nej, men det är därför jag har tagit en av varje. Ja. Så att ifall något jävlas, då byter jag bara. Jävligt bra tänkt. Var är du uppe nu? Det här är inte så jävla mycket. No, 4700. Nej, 5700. Så jag har 4300 kvar. Nu har jag ju bara, det här är basen. Nu ska jag lägga resten på finlid. Lycka till då. Tack. Tjena, Jimmy på Beijer här. Idag har jag fått en stor äran att presentera reklamavbrottet här i De kallar oss hantverkare. Nu tänkte jag vi drar igång direkt och kollar på det här. Som företagskund kan du enkelt checka ut med mobilen. Beijer Scanna, ett snabbare sätt att handla. Det här är alltså våra nya tjänst för våra företagskunder och det tycker jag är skitbra. Men istället för att jag ska stå och prata om det så kollar vi med vår kund Linus. Det jag tycker är bra med Beijer Scanna är att det är lätt och smidigt att handla, det går snabbt och vi får alltid våra avtalspriser på fakturan. Just det, kom igång du också. Ladda ner appen nu direkt och gör ditt nästa köp hos oss ännu smidigare. Och glöm inte, appen finns i flera olika språk. Hej Bagley, kolla här. Titta. Oj, vilka grejer. Kolla. Bagley, titta inte. Blunda. Oj, jag blir alldeles begeistrad. Ser du? Har du haft det hemskt nu när jag har varit borta? Jag förstår. Hundskål, lampor. Kolla. Oj. Men kolla vad mjukt och fint. Oj. Du pratar vid högklass. Titta, han kommer redan nu. Ja, han är redan med. Jag kanske inte ens behöver bygga. Ska jag bara lägga ut det här? Vänta, du har inte fuskat med någon skinka och skit. Det här, det är den finaste skärken man kan få tag i. Det är salu halsskinka från Italien för 600. Ja, det har jag också. Nej, okej. Det har jag också. Imponerande. Jag blir bara ännu mer stressad. Kan du säga till när du ska såga den första och jag ska komma och titta? Nej, kolla vad glad han blir varje gång jag kommer. Det är så att han vet att... Håll en kompis med Klas. Ingen latex idag. Och sen om du behöver en handsåga eller gäller hjälp att använda de sågarna, det börjar jag berätta. Ja, då säger jag till. Men vad då, latex får man ju använda. Jag är för fan målare. Hur många tuber har du? 60? Vilken dryg jävla. Kolla här, då drar man ett streck här. Rätt nice. Hade du någon linjal? Absolut. Vill du låna den? Ja, gärna. Ska du såga den eller? Ja, den ska sågas. Med linjalen? Det är en rasbiologisk forskning här på gården. Det är
inte pekor här. Det här ser bra ut. Ja. Alltså, ska du kapa den på längden eller på bredden? På... Men då måste du lägga dem på den andra hållet. Nej, jag ska kapa så. Jag är en byggare som gillar... old school. Faktiskt. Jag tror för både mig och Bagley är det viktigt att det är enhetligt. Kommer han in och så känner han att det inte ser proportionerligt ut. Så. Och du menar att jag kan inte ta den här nu och bara... Nej. Du måste lägga den på den ledden. Om du kapar den så, den kommer gå så här. Klunk! Sen det finns det risk att sågen flyger tillbaka. Och man kan ju illa sig. Där. Bra. Jävlar! Där, nu, okay, nu har jag långsidan här. Där. Jag ska vara ärlig nu. Jag sa att inte han hör, men jag har extrem ångest just nu. Det kommer gå åt helvete. Det är så jävla snyggt. Jim har inte förmågan att tänka som en hund. Och det har jag. Tänk så här, en björn som går runt på ett fjäll. Tror du en björn som går runt på ett fjäll tänker... Wow, jävlar vad vackert det var. Titta vad snyggt. Nej, och det är samma med en hund. Man måste tänka instinkter, och det gör jag. Jim bygger ju bara det som en människa tycker är snyggt. Vad fan är det där? Det där är kortsidorna. Pang, boom. Vad är det där till för? Det är lite speciala saker. Lite snickeri grejer liksom. Hur går det för dig? Nu har du väl lärt hur man ska kapa den. Men steg i rätt håll tycker jag. Kan du inte ärligt säga vad det är för något? Nej, jag kan inte det. För jag har bara 500 kronor och du hade 10 lax. Varsågod. Det här, så här skulle jag aldrig en målare bete sig. Jag får lite ångest varje gång jag använder sånt här verktyg. Känns som jag ska kapa av mig ett ben. Grovjobbet gjort. Hunden ska gå in. Det är viktigt. Fan, man tänker ett stort hål bara. Ja, nu är bra, Claes. Där har du. Jag tror det känns som att jag bygger en carport. Wow! Så det här är när man går in. Kanske. Det här är eller de två är det man går ut. Det ser in och ut. Det är två sidor. Och sen ska du ha ett tak, eller? Han har ju en bredd här på 6 centimeter. Ja, jag tycker det ser väldigt fint ut. Alltså, det går så jävla bra nu. Nu ser man inte det, men jag har lagt på två reglar här. Som håller upp taket. Så att nu kan det snöa, det kan blåsa, grejerna sitter fast. Det händer ingenting. Det är en jävla skitfärg. Jag tänkte att det skulle... Får jag bara säga en sak till alla tittare där ute. Måla en gång tjockt. Vad är det här? En skorsten som inte ens fungerar. Vad är det här? Livsfarligt om en fågel kommer. Sitter där. Men jag har inte kapat den än. Nej, men du går för snabbt fram. Ska fåglar skada sig? Just det, det blir det är vassa kanter. Vad är det här? Titta. Här kan ett barn... Nej, fan! Kolla! Helvete! Jag glömde det viktigaste. Jag skulle göra takpannor, alla möjliga saker, men tiden var för kort. Wow. Det här är bra grejer. Där är vi den. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, släpper vi! Hej! Hej! Vet du vad det fina i den här kråksången är? Berätta. Att det här handlar egentligen inte om oss. Det handlar om Bagley.
Det är det bästa. Ja. Det är det folk glömmer. Ja. Ja. Fan, nu känner jag mig ganska stolt. Ja. Ska vi gå och kolla på ditt? Nej, det behöver vi faktiskt inte göra, känner jag. Nej, sluta! Oj, oh! Din öppning är mycket större än min. Det är klart att han kommer att lukta det där först. Du måste lägga den längst in. Du får lägga den där innan du vill. Det blir ju bara ett större... Alltså, det kommer svida mer när du ser att han verkligen går in och liksom lägger sig. Jag är väldigt imponerad. Nej. Jag är det. Nej. Ja, men... Jag önskar jag hade mer tid. Liksom. Det var ju alltså, för lite. Visst målningen hade jag kunnat... Ser den ut som en katt? Ja. Visst gör det det? Ja, det gör det. Oh, jag försökte finessa till det lite. Det gick åt helvete. Ja, men ska vi inte ta och hämta den då? Så får vi se. Vi städar undan, hämtar Bugley och så ställer vi upp dem. Och så får vi se vad han väljer. Come on, Bugley. Come on, boy. Framför oss står två färdiga hundkojor. Jättefina. Och nu ska vi låta vår lilla lurviga domare här kora vinnare. Eller hur? Jag hoppas han väljer rätt glas. Vi vänder på han. Han är som en missil. Kom igen. Gå in! Right, men lite coaching. Jag kommer stå i mitten här. Come on. Varsågod. Come on, Bugley. Gå in. In you go. 10 000. Han får ångest. 10 000. 500 spänn. Come on. Come on. Come on in. Good boy. This is a good boy. Nej. Such a good boy! There's a good boy! He was hammering in there! Nej. Hur var vi in där? Det räknar oss! Det finns alltid en som vinner och alltid en som förlorar. Så tack så mycket. Vi ses nästa gång. Ja, vi kan väl konstatera att hundar varken har någon känsla för stil eller klass. Eller så... De kanske bara inte bryr sig om hur de har det hemma. Men... ja. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar något på den här kanalen. Tyckte ni att det här var kul, då kan ni likea, lämna en kommentar. Ja, jag vet inte. Hundar och djur, det är... Man ska inte jobba med hundar och djur. Bara.